Mira, jag börjar med hörlurarna och jag börjar säga meningar. Så nu sitter Mira på musik. Jag kan inte komma. Oh, du kan. Okej. Vänta lite, vänta lite. Tycker du bajs smakar gott? Tycker jag om bajs i byxorna? Tycker du bajs smakar gott? Har jag bajs smartas? Tycker du bajs smakar gott? Tycker du bajs är smart är gott? Tycker du bajs smakar gott? Tycker du bajs är gott? Tycker du bajs smakar gott? Smakar gott! Ja! Vi kör varannan. Vi kör varannan. Okej. Okay. Okay. Jag kommer inte ihåg vad det var. Okej. Okay. Naruto älskar choklad med banan. Naruto älskar choklad. Naruto? Ja, Naruto älskar. Älskar. Choklad. Jag. Choklad. Kissar. Choklad. Choklad. Med. Mer. Med. Med. Banan. Banan. Ja, Naruto älskar choklad med banan. Okej, din tur. Säg då. Tänk. Va? Min katt är ett fetto. Pis för alla mina vänner. Min katt. Min katt. Är ett ostbollsätande. Är fetto. Lesbisk. Är ett. Är ett. Ostbollsätande. Är ett. Bajsätande. Ostbollsätande. Va? Ostbollsätande. Ostbåts. Bolls. Boll. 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 Ostbollsätande fett. Ostbollsätande boll. Ostbollsätande. Jag vet inte vad du säger. Min katt är en ostbollsätande fetto. Min katt är en ostbollsätande fikus. Min katt är ett ostbollsätande fetto. Min katt är ett ostbollsätande fetto. Ja, förutom att det inte är ostboll. Va? Ja. Är det bra? Ja. Ja. Vad var det egentligen? Min katt är ett ostbollsätande fetto. Jaha. Det är sant. Jaha, fortsätt bara. Jag ska kolla vad min häst är. Just det. Läser du Harry Potter? Va? Läser du Harry Potter? Läser du Harry Potter? Läser Harry Potter? Ja, läser du! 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 Läser du! Läser du Harry Potter? Nej, läser du Harry Potter? Läser du Harry Potter? Ja. Ja, jag också. Läser du Harry Potter 3 eller 4? Jag har läst ut dem. Läser 3 eller 4? 3 eller 4? Ja, läser du. Läser du Harry Potter 3 eller 4? Ja. Ja, men jag skiter. Ge något till honom. Kör. Okej. Okay. Jag chippar. Jag älskar. Jag chippar. Jag kan klippa. Jag chippar. Jag klippar. Jag chippar. Jag chippar. Rosa och Jakob. Jag chippar kosor och lakan. Rosa och Jakob. Roston och jag. Rosa och Jakob. Roser. Ros. Rosa och Jakob. Rosa och Jakob. Och Jakob. Jag. Jakob. Rosa och jag. Rosa och Jakob. Ja, Rosa och Jakob. Ja. Jag chippar Rosa och Jakob. Ja. Ja.
Nej, vad gör jag nu? Har du damp eller? Har du salsa? Va? Har du salsa? Har du franska? Har du salsa? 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 Har du salva? Salsa? Va? Salsa? Salsa? Ja, har du salsa? Har du salsa? Med chips. Med chips. Med dipp. Med chips. Chips. Med chips. Ja. Och ost. Va? Och ost. Och bock. Och ost. Och kort. Ost. Ost. I fickan. I fittan? Nej, i fickan. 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 Sissan. Det är för fan damp. Fickan. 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 Ja. Har du salsa, chips och ost i fickan? Jag har skitit i min tur. Du vet att vi är redan kör tre. Va? Är vi klara? Ja. Du kan köra en till. Vi bara hittar på en. Nu kör vi. Alex. Alex. Är. Kär. Är. Knull. Vi avslutar. Vi kommer snart till video.